Hur hårt ska man dra en antennkontakt? Det finns olika specifikationer för olika typer av antennkontakter. Men det vanligaste problemet när du sätter ihop två stycken antennkontakter är inte att du drar för löst utan att du drar för hårt. Och det som händer då är att mittstiftet och den här hylsan låser fast i varandra och skadar kabeln. Det kan få kabeln att rotera inuti här mittledaren och då får du sämre antennkontakt helt enkelt. Så du ska se till att kontakterna ska vara torra. Och sen drar du ihop dem med handkraft. Det behövs inte mer än så, utan du drar dem för handkraft. De kommer sitta där tillräckligt bra för att du ska ha kontakt år ut och år in. För mer information om antennkontakter och antennkablar så titta in på vår hemsida www.induo.com eller ring oss på 08 659 43 00. Tack och hej!